kan gå video till. Så kan man ladda det här också. Om man laddar det här powerbank med sig så här. Kan man ladda det här. Här ser ni skymten av Jonna Lennels bok. En som jag har fått nu. Kan man gå så här. Gå här och gå. Gå här och gå, gå här och gå, gå här och gå. Gå, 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 gå. Massa, massa gå. Gå, gå. Långt nu gå. Cykelvideo. Nu går video. Bus på G. Ja!